Lei! Oj, vilken bra YouTube-video det var! Hej, Stamsite! Varför är du kolla på? Alltså, jag vet inte själv. Det blir så här rekommenderat. Jaha, okej. Okay, ja. Ja, jag brukar också hamna där i flera timmar ibland. Du borde vara glad över att det inte är Jake Paul i alla fall. Jaha. Hopp, idag blir det The Twist Labs som är en co-op pussard map. Det var mycket tur att jag popfilter. Ska vi trycka på start the game här? Ooh, två sängar! Vilken färg vill du ha? Jag kan inte sova i sängen. Du får inte sova i sängen. Vänta, man kan se. Vi har jättefin så utegård här. Ja, det var fint. Varför blinkar det? Är det natt som blir? Och så, ja, just det. Det blinkar som fan utanför. Okej, men då sover vi då. Nu kan vi sova, ja! Oj, vad kul vi ska. Godnatt! Godnatt! Åh, kom morgon! Ah, nej, vi hade inte med en pyjamas party. Ah, okej. Okay, ah, shit, vi vaknar mitt i natten. It's time to go to bed, står det nu för mig. Mig med? Men map sleeping time. Ja, då går vi och sover då. Spawnpoint set. Bra början. Skitbra det här. The Twist Labs, let's go! Och ingenting i kistan. Okej, det finns en platta här. Vi kan gå igenom här då. Your first task. Ska du vara röd eller blå, eller vad tycker du bäst om? Jag tycker bäst om röd. Oj, det är dialog också. What are you doing here? How? What are you doing here? You can't be here! No, only I can be here. What? Det är konstigt. Okej. Va, vilken vill du ha som röd? Ja, jag känner. Ja. Okej. Åh, hej. Jag har ingenting. Aj, jävlar, fan, jag kunde inte slå dig i ryggen. Förlåt! Jag brukar inte slå på oss. Jag vet inte. I don't know my own strength. Vad en guldklimp! Det känns rätt bra i ryggen nu faktiskt när du slog mig. Så du rättar ut min ryggrad. Jag fick en guldklimp, eller vad sa du? Ja, exakt. En guldklimp. Och den automatiskt togs bort och lades på treasures på sidan. Har du någonting som kan placeras på en diamantblock? Nej, men jag kan ju ta hoppa över här. Parkour master. Hoppi, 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 hopp, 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 hopp. Hoppi, hopp. Okej, jag fick 3 stycken redstone och 3 stycken pinnar. Parkourblocken ändras nu. Oh crap, ska jag parkera tillbaka nu? Ja, just det. Det måste jag göra för att jag ska ju skaffa någonting till dig med de här grejerna. Precis. Jag hör en pistol någonstans också. Ja, okej. Jag bara hoppar ner här och så klättrar vi upp i... Ja, jag vet inte vad du ska göra med det här, men här har du. En redstone och... Okej. Okay. Du kanske ska göra en spak eller någonting. Med, jag, eller vad har du i din kista? Jag har ingenting faktiskt. Den är helt tom. Det kan ju lägga sin grejer efteråt också, men den är tom. Det stod i reglerna, jag vet inte om det stod i boken här, men att man inte fick crafta i inventoryt. Man var tvungen att göra det i ett crafting table. Okej, okay, så jag har ett crafting table här, så jag måste vara rätt att crafta här. Men om du gör en sån här redstone torch... Farkla. Ja, just det. Fan, jag kan ju bara göra torches. Ja, och sen så får vi se ifall den ändras så att man kan sätta ut den på. För det är game mode 2. Det är ju sån här adventure mode. Här är det. Ska vi se. Jajamän! Can be placed on diamond block, vet du. Då kommer jag in här och sen kan jag gå ut här. Och sen kan jag gå ut här. Och så har vi en till kista. Gold nugget. Den försvann. Och redstone och stick. Så då får jag väl... Gå tillbaka så får du crafta åt mig igen då. Jag har en torch här åt dig. Tack! Härligt. Härligt, jag är så gammal. Fan, det är skitsvårt att komma över en parkour. Jag har 2 levers som kan sätta på guldblock. Det vill säga att jag ska kasta en lever till dig genom vårt hål. Fan, precis när jag hoppar över. Nej. Ja, men okej. Okay. Sense timing. Kan... Ja, det finns inga hål vid dig va? Nej, men då får jag hoppa tillbaka då. Bäh! Pruttbulle. Mm, exakt. Exakt en sån bulle. Ja, en bulle som någon har pruttat på. Ja, eller som är till för att prutta på till någon. Är det någon som står och bakar bullar? De här är till för att pruttas på. Ja men vem fan döper så här bullar till pruttbulle om de inte är till för det? Nej, det är väl så idiotiskt. Du är fan bra på det där. Okej. Okay. Jag wingade. Okej.
Första rummet avklarat! Härligt! High five! Oj, shit, jag nyllar dig, vad jag vill säga. Men jag menar, jag slog dig i nyllet. Nyllar mig. Den var tom. Och den var tom. Ja. Perfekt saker vi har i kistan. Rum 2. Lavalake. I did that well. You mean I did that well. But you can't be here. But I am here. Ska vi se, här har vi tre knappar och en treasure. Jag har en shears som kan sätta under wool och carpet. Och sen har jag två knappar som kan sättas på emerald. Okej, då ska de sättas här allihop. Ja, och så får vi väl trycka på alla, kanske. Oj, nu blev jag full. Oh shit, ja, vi behöver ett till block här, kan du klicka på någonting? Ja, jag kanske. Så, jag klickar. Ja, det var en av dem. Där är nästa. Det är lite svårt, jag är så full här. Ja, det är ändå jobbigare för väska. Hoppa dig jävel. Har du också norsk? Ja, exakt. Där är första i alla fall. Okej, okay, så aha, den som där grejen. Då trycker jag på den och då, nej, den ska jag inte trycka på. Då ska vi se, då är den där. Det är, ja. Och det är tid på den. Ja, exakt, det är tid på alla. Så låt oss säga, det var den första. Så nu måste vi hitta en väg upp hit då. Ja, då trycker jag på den. Den är längst upp. Okej, okay. Så men jag skulle kunna, om jag trycker på alla, då får du alla. Då kan du komma upp till den här. Det är någonstans där emellan som du behövs en till. Det är inte norska grejen va? Det tror jag inte. Du vill inte trycka på den. Där är man. Okej, okay, så då trycker jag helt enkelt på den. Nej, den behöver jag inte trycka på. Utan bara den, den och den. Ja, fast den tredje vill du klicka på först. Okej, okay, så. Nej! Nej, det var... Vänta. Det stod att du försökte... Nu klickar du på första, tredje, andra. Du tänkte så. Men jag slog i taket, det var det enda problemet. Så. Ja, okej. Okay. Ska vi se, då... Okej, klicka fram den första. Där är första. Ja, den, ja, just det. Där blir det. Där, ja. Så. Och så blir det den, den... Nej, det blir den, den... Nej, den är inte där! Nej! Oh, yes! Okej, det finns... där borta finns en knapp, ja. Och där finns bara ett ställe med blått. Kommer du upp till höger där? Ja, det gjorde du. Klicka på en knapp. Så jag klickar på exit en knapp? Exit open. Ja, det står exit open. Du ser det i glaset. Jag ska gå här, ja. Men vad är det här då? Han bara glömt att täppa igen här. Jag vet inte. Jaha, nu är exit öppet här, ja. Ja. Ja, hej. En guldnugget, det är bonusgrejer antar jag. Det bubblerar! Mättnad! Det är cutscene! Wow! Coolt! Fan, vi bubblar. Ja. Okej. Okej. Den är väldigt blinkig. Ja. Då fick vi ett nytt recept. What was it? That was colorful. It wasn't me. Me neither. Dude. Oh, hey, room 3. Well, where are they? Spöke! Spöke! Oj, shit. Här får du spöka dem. Mörda dem. Spöke! Akta så du inte blir biten. Jag fick en spak. Har vi något guldblock där? Och jag fick en prismarine shard. Men den räknas som en treasure. Det är inte alltid guldnugget som är treasures. En treasure? Ja, en treasure. Vi måste hitta den andra här, spaken. Här, syster. Här hittar jag en annan spak. Oj! Vad var det du sa? Applicera den där! Jag applicerar den. Och så kan vi gå ut kanske? Nej. Det kan vi inte göra. Men vi har fortfarande fler parkour till typ hit. Ja, det är sant. Åh, en till. Ja, jag tar den andra då. Ta den andra. En spak och en prismarine shard. Vad kan det här på sig ha spak? Guld. Men vadå, vad ska vi ha en till spak till? Hemligt rum. Hemligt rum?
Oh, självklart. Det här var inte någonting som var självklart. Det där var det minst självklart. Åh, här! Asså! Det finns ett block här borta. Åh, oh, den ska vi applicera på. Självklart. Secret room opened! Aha, ja, men varför? Då var det bra att vi visste vad secret roomet var. Där! Ja, men... Där. Jaha, men jag har ingen. Har du ingen spak? Ja, här finns! Oj! Vart är ni, era jävlar? Jävlar! De är jättemånga! Det är gött för... Jag kan inte bli träffad av en sån här ifall de är efter dig. Så jag kan bara stå i dem så här. Okej, jag blir träffad av en! Det gick ju inte, sa du! För fan vad du ljuger! Ta inte kött! Ja, vad fan, du kan inte tro på allting du läser på läppar. Nej, just det, som jag läser på läpparna. Red, red light, light, green light. Light. En knupp som man kan placera på emerald. Åh, oh, du har dialog. Have I done that before? Stop saying what I think. It felt so familiar to me. Me too. Vi är så jävla bra skådespelare i teater. Alltså, det... alltså shit, vi borde få en Oscar. Ja. Oh, lever shit. Is reachable. Only run at green light and do not jump. Okej, okay, så vi ska... Men vadå? Oj, vad du har kommit långt bort. Har du sprungit utanför? Ja, jag... Nej, jag är typ spectator för dig. Typ. Jaha! Aj! Nej! You lever ran at red closed. Light. Nej. Åh! Oh, är det tvärtom nu? Vi får nu bara sin tur. Ja, nu är det tvärtom, ja. Ah! Du har så stora ögon. Ah! Nej! Ja, ah, nu är det din tur du får. Då springer jag där, då! Oh. Va? Jag får inte stå på dem här. Grön. Så det ser ut som att du simmar omkring. Grön. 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 Du bara glider runt huvudet. Grön. Oh. Grön. Oh. Klick. Tjoho! Jag klarar det! Exit opened! Nu på rum 5! Nej, yep. Nu är det bubbel! Åh, det är en cutscene igen! You ran at red! And you ran at... And you at green! I've been running at red before! Has there always been lightning? There it was again! And you are still here! Here we have been before, right? Do I dream? Jag är en mänsklig varelse. Fast in circles. Circles. Här är en pool under ett glasruta, vilket är väldigt tråkigt för att det betyder att jag inte kan bada i poolen. Det ser ut som att vi ska typ fylla upp vattnet så att vi kan simma över till de här switcherna. Ja, så kan det vara, ja. Men jag tror vi måste hoppa ner i vattnet först, eller? Kommer vi för upp det? Ens? Jag dör! Åh, jag lyckades hoppa till ett sånt rum. What? Kom ner där, hej! What? Va? Wow! Det gick ju! Okej! Fan! Jag kan inte träffa den där jäveln alltså. Finns inga kister typ i taket? Nej. Jag tänkte att det var någonting in här liksom. Ja, men här finns ju! Gör det. Fyra spakar finns här. Eller va? Personer. Jag kommer. Och du såg det är vatten här ju, och så är det en minecart i hörnet. Det var det ja! Och i dem var det fyra spakar. Pang. Ja, vi knappar. Pang, pang. Okej, så den... Aj! Oh, inte igen! Mitt öga! Så den... Vänta, jag ska gå ner. Mitt öga! Inte igen, för fan! Åh, den spanar såna. Men ska vi göra så att vi hoppar över till våra rum där? Du hade ju en pressure plate där. Mm. Som vi... Om vi försöker skuta... Nej! Jag hoppar över. Det gjorde du. Aj. Ja, nu är vi den här pressure platen i alla fall. Som vi står på båda samtidigt, tänkte jag. Ah, okej, även andra. Ja, så. Nu står vi på dem. Här! Undrar om det är så kanske att du måste stå på den. För nu har jag stått på två. Ja. Kanske du måste stå på två för att spana nästa pressure plate. Så kan det vara. Why are you here, UFO, when I am here? Nu ska vi se. Så, och så... Jag vet inte, så. Ja, jag kan det till sådär! Exit opened!
Det är självklart liksom. Inte ens någon fråga. Nej, om det liksom. Nej, jag ifrågasätter ingenting här. Carpet. Nej, nu är det din tur att prata. Now I feel sick. It's still spinning. I'm still feeling sick. Why is everything spinning? Gör det. Här ska vi ta sönder ull. Det finns en till saxträ här. Jag kan börja ta sönder ull här så får vi se om det finns någon kista eller någonting. Why is there so much carpet? Jag hittade en kista. Oh, you find found a kista. Ja, de var alla vid dig. Det var ju bra. Här en till. Den var tom. Men, aha, okej. Den har ingenting i sig. Här har jag en treasure. Vad är en treasure? Men ingen spak? Nej, kan vi inte bara gå ut? Jag trodde vi skulle sätta någonting på den gula. Wasn't there a lever hidden in the past? The carpet haunts me. Why do I remember this? You probably play too much Minecraft. Långt bort det var. Nej, det var bra. Ibland har jag märkt att om internet sägs så kan man höra det från 8 meter längre ifrån. Okay. Jag har två knappar som sätts på emerald. Och jag har också två stycken som sätts på en. Nu är det parkour här, vet du. Då trycker vi på knappen. Vad händer då? Då kommer det ner på... Nej, vad är det där för någonting? Det är någon lingering... Är det poison? Varför skulle man vilja ha poison här? Och jump boost också. Poison och jump boost. Och här nere är det... någonting mer. Ah, jag flyger! Nej! Jag behöver liksom inte jump boost. Eller? Ska man... Ja, jag vet fan alltså. Jo, det behövde jag för det kom ut en liten grej där, ja. Och så hoppar jag på den här. Och så trycker jag på knappen. Och så flyger jag upp här. Nej. Vänta, kan inte jag bara hoppa över dig? Nej, det var barriers där. Aha! Det här rummet var jätteologiskt. Ja, men det finns ju ett diamond block i dörröppningarna. Det enda de gör är öppna dörrarna. Inte hos mig. Det har jag inget. Jo, till vänster. Jag kan se det härifrån. Nej, men vad fan då? Hopp! Hej! Hej! It seems so familiar again! Could it be? Yes, I think so too. But I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. When a girl walks in, you get stung. Det är så texten går, ja. Exakt, de bara mumlar lite grann. There it was again. It was so colorful, so fast. This can't be real. It has to be a dream. Måste vi slå ihjäl med handen? Nej, jag hade inget igen. Trä har vi här. Här har vi järn. Vad fan, det ska vara en till jävla ond jävelspöke. Vi ska göra en sticky piston. För jag har grejer till det. Jag har sten. Okej, okay, vill du göra det eller ska jag göra det? Du kan göra det, jag kan slå på den där jäveln. Ja, okej. För vi måste ha en som slår på den. Yes, jag lägger grejerna här. Bakom dig så går jag och tack, slår på honom. Tack, jävla mycket. Dö, din lilla fi! Nu dog han. Ja, han är precis. Och så slog jag på dig. Hur många sådana här behöver jag göra? Alltså det fanns 64. Ja, han är med mig! Nej! A door was opened! Ja, okej, jag gjorde en pistan. Okej. Okay. Ride a pig, står det på minnen. Står det? Ja, men för helvete, jag kommer dö nu. Men man kan gå ut och in i de här dörrarna hur man vill. Ah, okej. Okay. Oj, man kommer inte ut ur det här rummet. Nej. Var det här bara decoy? Vi kunde lika gärna gå till det andra rummet och vara glada dig. Vad kan jag bygga av oak, planks, järn, äpple och pumpkin? Men har du alla grejer på dig? Ja, det har jag. Kan du komma ut i korridoren här och kasta det till mig? Ja, helvete! Vad fan, dra åt helvete! Kom då, du får springa runt. Du kan inte ta mig, du är ful och luktar. Så. Jo, jag kan göra fiskespö med... Med carrot? En carrot på. Ah! A door was open! Här nere vid mig är det öppnat nu. Glas, sten. Aj! Inte han igen. Aj, jag fixar. Is it light or dark? Torch? Okej, vi ska göra en light detector. Aha! Ja, precis. Glas, jag har crushing weight.
Okej, okay, då ska vi se vad fan vi gör. Jag tror vi gör med slabs. Yes, exakt. Ah, kom igen, Smith! Åh! Han dog. Han är igen! Okej, nu är det din tur. Delicious rabbit! Ja, nu ska vi... Aj, vad fan! Ja, nu ska du göra en sån beetroot-grej. Rabbit eller, soup, typ är det väl? Ja, rabbit soup heter den, ja. Ja. Jag ser beetroot den andra med... Ja, exakt. Jag ska ta alla grejer här. Det är massa mat med det här. Och så tar vi rabbit stew. Nam, nam, nam! Så! Gött. Nu står det magical table. Enchantment table. Vi behöver ju en bok, behöver jag. Hur fan, lägger man ut tre papper? Ja, så var det. Och en läder, ja. Det går skitbra här. Vi får bara crafta vad fan håller på med. Got it! Yes! Precis när han dog också, det var verkligen så här. Det var tajmat. Why do I still not remember the recipes? This zombie. What's wrong with you? He's dead! But. Oj, nu blir det sån här igen. Ja, men nu är vi där inne. Vilken speciell karta det här va? Så det här är våra minnen eller någonting, eller vad? Ja, oj, nu glider vi ner i vattnet. Out of service. En shear som kan ta sönder wool. Vad har du i den där då? Jaha, jag har en shear som kan ta sönder wool. Åh, nej. Hardcore parkour! Åh, nej, jag tog direkt! Jag tänkte precis säga, har du fått parkour-körkort? Nej. Ett svurd fick jag. Vad fan? Det kommer en sån här skelett. Vit skelett grå. Vit skelett grå. Ja, ah, vad ful vit skelett grå. Det är en söndrig hiss vi är i. Aha. För det hette ju out of service. Jag hade guld. Jag hittade två spakar här borta. Längst ner fanns det guldblock. Så. Aha. Så jag får bara hoppa upp igen och typ hoppa in i ditt hål. Så att säga. Okej, längst upp har jag en guldklimp och ett sten. Nej, döda mig inte! Han kommer ju döda mig! Fan! Jag har inget liv när jag kommer upp dit. Hade du guld längst upp? Nej. Jag hade en snubbe som vill dö av guld. För grejen är att... Ja, just det. Hervinsson. Och du har en till Hervinsson. Som... Bra! För då är det sista. Men då måste vi ha till guldblock. Det första som hände var att jag bara... Ja, oh, nu är det bra igen. Man säger så när man brinner. Men här var det ingenting. Yes! Guldblock! Det fanns ett guldblock där. Åh, oh, exit opened. Aj. Got it! Oj, aj. Bröt du ben. En upp. Jag har vatten som är typ ett bajshål. Och sen har jag en knapp. Jag hoppar ner i bajshålet. Ja, jag hoppar också ner i bajshålet. Åh, luft! Åh, hej! Jaha. Ja, okej. Okay. Var det klart så? Vi skulle bara simma i toalett, det var det enda. Room 10. Nu ska vi driva into the unknown. Well, a dream. It's not real. But you're here. That's not possible. I'll never swim through the drain pipe again. Nej, nu är jag orange eller lila, by the way. Men skitsamma. Ja, vi trycker. Ja. Goodbye! Hej! Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Vilken rolig vana. Ja. Verklig. Det här känns jätteroligt. Wow. Oh, jävlar, vilken hård! Ja. Vi åker så kul. Och det är jättehög volym! Ja, men jag har sänkt friendly enemies som jag tror det är som man sänker. Ja, friendly enemies. Friendly enemies. Vänliga fiender. Ja, men du kan gå in där. Rum 11. Laboratory. Kolla gröna hästen! Åh. Oh. Den är grön. What do you want here again? Anyone else here? You've already destroyed my lab. Har vi? Ja, men det ser ut som det labbet vi destroyer en annan. Du känner igen den rösten, oh, säger du? I know that voice. Glasbottles. Och blaze powder. Vi ska göra någonting med de här skitgrejerna. Och här hittar jag... Pufferfish! Hey. Oh! Och cheers! Här får du en cheers!
Tack. Hey, du, innan du hoppar från balkongen. Här har du allting som jag äger förutom skeren. Åh, fan vad så tycker jag en potion. Då kan vi ju faktiskt göra en undervattens potion. Ja, ja, bra. Jag bara satt och funderade på vilket alla tillfälle säger man nej, vänta, innan du hoppar från balkongen, ta allt jag äger. Ja, det kan man undra. Är vatten här under? Hur kommer jag åt det här? Där. Så. Vatten. Och sen vatten. Då? Ska jag lägga in pufferfish sen och sen golden carrot? Jag tror det är olika potions. Ah, jag lägger en pufferfish och ser vad vi får. Antagligen undervattens andning. Hopp, då har vi då water breathing. Om vi lägger mer, tar vi en till då. Ja, nu har vi snart en golden carrot potion här. Night vision, precis vad vi behöver. Det var det vi kunde göra. Åh, jag hittade. Va? Url! Här. Varför? Oj, titta där. Ja, okej, tryck ner jävla potion, nu fanns vi ner. Ja, water breathing! Ner och bada! Vi måste slasha upp väggar. Okej, åt alla håll kanske. Ja, jag hittade två redstone-facklar. Yes! Att... Det går jättelångsamt att simma. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Sådär. Okej, då tar vi lägger dem här. Bam och fan, bam. Bonus room opened. Men vadå? Så de låg ju samma kista. Hur kunde jag misslyckas med att använda eller få bonus? Jag vet inte. Men vet du får fan räcka nu. Vill ni prova resten själva så finns det en länk i videobeskrivningen. Alltså, jag orkar inte mer nu. Men hoppas vi har inte progressat någonting i storyn. Vi har ingen aning vad det är som händer. Alltså det långsammaste storyn någon som var med om. Ja, det är inte mycket som är intriguing, om man kan säga så. Nej, det är inte, alltså vi vill ju inte veta vad vi har varit. Det är inte så intressant att vi vill veta vad man varit. Man, I feel sick. Get out of my dream, man. You mean my dream? I have to wake up, man. Vi har hamnat i varandras drömmar och vi måste samarbeta för att komma ut. Ja. Då har vi löst problemet. Han typ bara tänker med sin egna hjärna typ. Eller så här. Han tänker och sin egna hjärna är också en person typ. Ja, så kan det vara. I alla fall, gå in på Stamsides kanal och titta vad han håller på med. Nu skiter vi det här. Ja, nu fan skiter vi det här. Kan jag slå ner dig nu eller? Ja, slå ner mig. Okej, gött. Härligt. Allt vi har slå ner dig. Ja, gud va. Bra det känns. Ja, det måste ju vara härligare än den här vanliga.